Under lördagen var det säsongsavslutning i SVT:s Stjärnorna på slottet. I fokus för finalprogrammet stod den folkkära artisten Sanna Nielsen. Stjärnan fick sitt genombrott när hon redan som 11-åring sjöng sin första singel, Till en fågel, i Allsång på Skansen som då leddes av Lasse Berghagen. I Stjärnorna på slottet berättar Sanna öppenhjärtigt om sin karriär, med både uppgångar och dalar. Den omtyckta artisten, som vann Melodifestivalen 2014 och ledde Allsång på Skansen i 7 somrar, berättar i Stjärnorna på slottet om en tung period i livet då hon hösten 2019 drabbades av ett missfall. Under alla de här åren hade jag väldigt mycket media. Jag hade ju intervjuer på Allsången. Det var en fråga som jag alltid fick som jag blev så otroligt trött på. Och det var ju att, vi har hört från en säker källa att du är gravid, säger Sanna Nielsen i programmet. Hon fortsätter, då är det pandemi och jag ska göra en intervju, och de säger att, vi har fått nys om att du ska vara gravid, grattis. Och jag bryter ihop, för det de inte vet då, det är att jag fick hösten innan ett missfall, säger Sanna Nielsen. Hon berättar för de andra deltagarna att det blev som en slags terapi för henne att stå på scenen. Idag lever hon familjeliv tillsammans med sambon Joakim Ramsell. Hösten 2021 kom deras son till världen. Sedan så kom ju lille Gibson till slut ändå, så då kom mammalivet in och hela mitt fokus förändrades såklart, säger hon i SVT. När nöjeslivet talade med Sanna Nielsen inför säsongstarten av Stjärnorna på slottet, berättade hon om sin lycka över att vara mamma. Vi har det helt fantastiskt. Gibson är 2 år nu och springer runt. Ibland sliter man sitt hår för det är svårt att navigera i föräldraskapet. Det är väldigt mycket. Nej, stopp. Och, mitt, just nu, haha. Och kastar lite mat och sådana saker. Så att jo då, vi har att göra men han är helt underbar, sa Sanna Nielsen då till Nöjeslivet.